Hej, god morgon. Roligt, roligt att se er igen, att ni är här. Eller, jag ser ju inte er. Ja, men ni förstår hela arrangemanget. Vi hade ju lite snack på att vi hade haft lite motgångar. Vi behövde köpas lite grejer för att kunna pressa saker. Så jag har varit och handlat. Jag har varit på bästa speedshoppen, Biltema. Köpt ett skruvstäd, köpt en press. Köpt massa små grejer, även nya sockar. Bra att ha sockar. Min sambo har hennes, ja, en av hennes arbetsbilar här inne också. Men vi ska montera upp det, fixa med det idag. Städa i ordning lite grann. Inne i, ja men typ där den ska stå. Eller där jag vet inte riktigt vart den ska stå någonstans. Helst inte på golvet. Så vi kommer dra igång med det. Det blir väl en liten timelapse när vi monterar ihop den här. Ihopmonterad. Smide köpte ju som sagt en mindre på grund av att inte riktigt var den ska ha plats med den större och den var billigare. Den här borde nog fungera väldigt ypperligt till våra små pressövningar när de ska göras. Så vi ska lägga hit bärarmen här och så pumpar man på den här killen. Då rör sig den. Så när det börjar bli tryckt då ökar den när det går riktigt tungt då. Jag testade att hit bärarmen men jag ska haft några andra distanshistorier. Det blev inte så optimalt så jag var rädd att det skulle tippa i kull, speciellt man är själv så man inte klämmer sig och gör sig illa. Det blir mycket tryck på en sån här. Den här kan ju pressa upp till 10 ton. Väldigt mycket tryck när det handlar om den här arien. Så det vill man ju försöka undvika. Men jag har ju även uppgraderat. Jag har köpt en ny, en exakt likadan. Så att jag har ett fungerande skruvstäd. Men jag ska ta och börja på med bromsarna för de var trötta och muggiga så de ska få lite ny färg, fräscha upp skivorna och så återmontera det. Så det blir kul. Lite fräscht och fint medan vi väntar på lite andra små saker. På de nya bromsarna är det inte, men de gamla bromsarna i ny färg drog även fräschare till skivan så det skulle se lite trevligare ut. Allting blev fint och bra. Imponerade över färgen, vi får se hur bra den håller. Det är VOT bromsoksfärg, köpt på BEP Race. Så
ska bli intressant. Resultatet blev bra. Jag är ju sämst på lacka, men det blev väl ändå helt okej. Okay. Lite dåligt där och på något tillställe. Men det är inte färgens fel. Det är ju på grund av att jag gjorde ett för dåligt underarbete, insåg jag. Efter jag började lägga på färgen. Men då var det redan för sent. Så fick man stå sig ett kast. De här hjulbultarna kanske skulle fått sig. Fått bli nya och fräscha också. Det här är... det här är Brunbergs 745. Vad är jag här då? Gjorde påhälsning. Det var ju Sundsvall. Men jag tycker det blev ganska bra. Ser ju lite trevligare ut än den där trötta orangea som satt tidigare. Så de här bromsarna är ju egentligen på tok för stora för den här bilen. Men jag köpte de här bromsarna 2014 kanske till min gamla E30. Och då tänkte jag, ja, men jag ska köra lite bana också. Det var innan som man, eller till och med tidigare, kanske 2011. Ja, det var i alla fall innan man förstod att man bara skulle köra drifting. Så där, innan man bara förstod att man skulle köra drifting. Så nu har jag bara ett par jättestora bromsar som inte är så väldigt fördelaktigt att ha inom drifting faktiskt. Men de finns där, så de har bara fått att leva med. Så de har levt genom min gamla bil och den här bilen. Och nu tänkte jag, nu ska de få lite kärlek, lite färg. Jag har ju faktiskt aldrig ens bytt packboxar eller någonting i dem. Inte ens bytt belägg, utan de har bara funkat bra. Kanske skulle jag tagit och gjort en liten fix med det. Men det är kul. Hände grejer, beställt hem mer grejer. Den här var bra. Fick fixa till bärarmarna som Jonsson hade blästra åt mig. Det går framåt, det är kul. Det är kul när man får till det. Och det är kul att ni vill vara med och se allting som händer också. Det kommer ändå ganska mycket i de kommande avsnitten. För det är mycket bra grejer som är här också. Som kommer. Med roliga sponsorsaker att berätta om också. När vi får allting signat och klart. Men jag är taggad. Det känns bra. Jag är riktigt nöjd med de där oken. Nu ska vi få ordning på... bär armarna nu också. Ska bli kul med nya pressen. Oh, det händer grejer. Nu går det lite bra igen. Lite mindre uppförsbacke. Skönt. Jag ska fortsätta hugga i er. Så, då har vi fått färg. Nu ringer det. Det är ställ nu. Jag ska ta det här. Hej, ställ nu. Hello. Står och ska spela ett outro. Men då fick ni veta att det var ett outro. Tack så mycket för att ni kollar. Älskar er. Hej då. Jag ska prata klart med ställ nu.